Hej allesammans och varmt välkomna till dagens live på en promenad här. De här träden bakom mig tycker jag är sjukt mäktiga för det växer så här. Och det växer, ni ser bakom mitt huvud där. Högt upp så växer liksom klätterväxter rakt upp i träden. Kul att ha er här, superhärligt. Denna tisdag lunch. Jag var på en... jag skrev ett inlägg om det här igår. Sandra tittar. Hej Sandra. Det kan vara lite blåsigt här nu då. Men vi kör ändå. Jag skrev ett inlägg igår om... en kurs jag var på helgen. Eller en del av en kurs. Med en yogalärare. Som han är den som George Clooney, Bruce Springsteen, Sting, Madonna, ringer när de ska vara fit inför deras, när de ska ut på turné eller göra någon produktion. Så tjena Gunnar, kul att se dig. Så det är riktigt mäktigt att lära sig från någon som är riktigt, riktigt bra. Och han är inte så här liksom flummigt. Jag ska bara byta hand för jag blir trött i handen. Han är inte så här flummigt spirituell utan super nere på jorden. Liksom. Han har uppväxt i Sibirien. Har där han född. Har tränat så här ryska hockeylaget i så stora hockeylag i Ryssland och tränat ballett när han gick på när han studerade. Sen har varit och studerat för de här olika mästarna i Indien kring kroppen. Så verkligen har sett kroppen från så många olika perspektiv och lärt sig liksom bemästrat det. Och superhärligt att få så här ny energi till coachningen, se hur han jobbar och det är jäkligt kul. Det är jäkligt roligt. Och Emma Melleroth, hej Emma, och Henrik Spartel Valdemo tittar. Kul att se er. Superhärligt. Och jag har tränat hos honom nu i 2 år. Och jag känt honom i, lärde känna honom för kanske 7 år sedan. Men även fast när jag tränat med honom i 2 år så är det fortfarande bara samma övningar som jag tränar på. Och i början så var jag så här, ska vi inte köra något nytt så här? Ska vi inte komma vidare? Ska vi inte gå vidare? Men så här, varje gång jag ser dem så är det någon detalj som jag kan bli bättre att slipa på så här i de här sekvenserna. Någon liten del som jag kan lägga till i mitt eget övande. Så att, för han vet att bli riktigt bra på någonting, det handlar inte om att göra 50 olika saker halvdant, utan det handlar om att göra ett fåtal saker riktigt, riktigt bra. Och det ska komma till, för det är exakt samma sak när det gäller musik och sång. Men han liksom... Han kör superenkla grejer. Och med att verkligen bemästra dem. Här är en jäkligt skön liten... skönt ställe här nere. Men att verkligen bemästra dem. Så här finslipa på koordinationen, på de olika momenten. Så att man... att det där hela skärmen ligger, det där hela mästerskapet ligger. Att bara träna på rätt sätt. Inte att göra 1000 olika positioner, övningar eller där, utan mer lära sig ett fåtal och bli riktigt, riktigt bra på dem. För det är exakt samma sak i sången. Exakt samma sak i sången. Jag snackade med en elev igår. Hon har haft en svacka så här 2 månader. Tappat bort sin höjd. Hon känt så här att hennes mix har varit helt off. Hon har känt på att
hon är inte helt, nästan liksom uppgiven i ett par månader. För att hennes röst är hennes identitet. Hon brukar kunna sätta det svinsnyggt där hon spelat in där. Men så har det bara känts som att det har varit helt upp och ner. Och liksom väldigt svajigt i mixen i övre... Ja, ni vet, i övergången mellan bröstklangen och huvudklangen när man använder rösten på olika sätt där. Antingen i light mix eller hard mix. Så där kände hon sig helt liksom... helt shaky. Och då gick vi bara tillbaka till så här, 2 stycken grundövningar. Så att hon kan bara koordinera rösten igen. Gå tillbaka till rätt koordination så här. Och när hon gör det. Så när vi körde en övning så bara. Åh, jag har inte tänkt på att jag ska träna så här enkelt. För jag har tänkt liksom att jag ska byta register. Jag tänkte att jag ska göra det här och det här och det här. Jag bara. Måste skala bort det, sa jag liksom. Du måste träna på enkelt sätt. Så här, det finns så här tjocka sångböcker med teori, anatomi och allting. Men det hjälper inte. Utan måste hitta den 1-2 sångövningar som verkligen hjälper till för hennes problem exakt just nu. Det är det viktigaste, att göra dem på ett extremt enkelt sätt. Och då, boom, börjar hon hitta tillbaka till sin klang. Puff, så började det låta lätt. Och efter 2 månader har jag trevat liksom fram och tillbaka. Och det är sjukt kul att se så här. Att det inte är genom komplicerade så här, grejer, utan det är genom att hitta det komplicerade och hitta det enkla. Vad är det de ska fokusera på just nu? Så här. Vad är det viktigaste för dem just nu? Och kunna få dem att fokusera på den saken. För tränar de på den saken så kommer de vidare. Och det är precis samma sak som vi körde i yogan. Att bara bemästra vissa saker, vissa moment. Mästerskapet ligger att bemästra vissa tekniska moment. Som gör att man sen känner sig otroligt fri i rörelserna. Att det sitter i ryggmärgen på ett sätt som inte någon kan ta ifrån en. Att det blir liksom en helt ny säkerhet. Och samma sak med rösten. När man tränar på de momenten då. Och finslipa. Det som man gör det är att det bara. Duff, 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 sätter sig djupare och djupare, djupare i liksom ryggmärgen. I att det blir instinktivt. Man behöver inte tänka på de sakerna sen. Att det sitter. Och det är någonting otroligt vackert att träna på det sättet. Att hitta det på det sättet. Här är också en liten härlig spot man kan stå. Super viktigt att träna på det sättet. Och göra det inte bara en eller 2 gånger utan verkligen fler gånger. Så, här, så att det verkligen sjunker in och sätter sig riktigt djupt. Och det är något fint i det att sakta ner. Inte behöva skynda. Inte behöva stressa fram någonting. Utan bara när man gör det. Vetskapen om att när man gör det så här. Varje dag. Duff, duff, duff. Då bara kommer den här mästerligheten som alla vill åt men ingen vet hur de ska hitta. Då bara växer den framåt. Det är riktigt kul att se. Skitkul att se alltså. En annan elev som han har ju börjat med sången för inte så länge sedan. Det är sjukt kul att se också. Han har ju liksom kommit igång och köra med både med sin sång och med rap. Var ute och göra spelningar, spela in, släppa musik. Och igår så körde han det. Vi hade en masterclass igår. För övrigt så jäkla härligt. Jag var lite trött i början, men jag hade mer energi efteråt. Vi satt ungefär 3 timmar. Efteråt, jag var helt... så här energized. Jag fick ut och ta en promenad efteråt för jag hade så mycket energi. Men han körde en låt. Och det var det bästa jag hört honom göra. Han har verkligen så här växt in och fått ett självförtroende i det han gör. Och det lät skitbra. Så bara genom att liksom komma tillbaka. Följa. Det är kul att se när de verkligen följer instruktionerna man ger. Gå hem och kör. Det är så jäkla kul.
Alex Wetterstrand och Charlotte Asker, du tittar. Tjena, vad kul att se er. Det är riktigt, riktigt mäktigt att se när de gör det och så bara så händer det grejer. Och när man ger idéer och sen så bara tar de dem och kör vidare. Så det var riktigt jäkla kul. För när de tränar på rätt saker. För man kan gå in på YouTube och så finns det 1 miljard sångövningar man kan göra. Det finns 1 miljard olika sätt man kan göra. Man kan följa hur många olika lärare som helst. Men det är ingen som lyssnar på om man gör rätt. Det är ingen som lyssnar på och ger feedback på att man gör rätt saker. I varje enskild stund så är det 1 eller 2 övningar man ska göra för att korrigera ett moment. För att förbättra en aspekt av sin sång. Och det finns alltid en som är viktigast just nu. Det är det viktigaste att träna på den. När man gör det, då kommer man vidare. Då blir det mycket, mycket enklare när man står på scen. Mycket enklare i studio. Man vet hur man ska leverera där. Som Linnea nu som är coachade som är med Idol när hon var på sin audition. Så det var jäkligt kul att se Anders Bagge som sa. Han sa någonting. Det skulle vara $1 million sound. Det skulle vara underbart att stå och dubba upp det i en studio och spela in. Så här. Och det är bara så här. Det är för att hon har tränat på de här sakerna. Det är för att hon har tränat på, jag ska inte ta ut mig cred åt det där. Hon gör ett skitbra jobb. Men att hon har tränat på grunderna. Hon har tränat på rätt saker så att det händer. Så att det känns enkelt när hon står där. Att hon inte ska behöva tänka på rösten. Utan att den finns där instinktivt. Och gör det den ska. Så att hon kan gå in och köra sin grej. Sin energi liksom. Eva Lestander tittar. Hej Eva. Kul. Hoppas det går bra med Kraja. Big fan. När rösten funkar, då kan man mer fokusera på det som är viktigt. Att uttrycka känslorna, att uttrycka var närvaro med publiken, var närvaro i musiken. Har man inte tekniken på plats, då kan man inte det. Då funkar inte det alls. Så det är super, super viktigt. Super, super viktigt. Jag börjar testa att köra mina lives mitt på dagen istället. Så att, för nu börjar det bli mörkt på kvällen. Så hoppas det funkar bra. Svinbra. Om ni ser det här på YouTube efteråt, klicka gärna tumme upp. Det ger mig jättemycket. Då fattar YouTubes algoritm att ni gillar den här videon. Det supportar kanalen jättemycket. Och det är sjukt kul att se hur det växer. Hur det växer av sig själv. Utan att jag gör speciellt mycket. Det är jätteroligt. Och vill ni se mer. Jag kommer snart lägga ut fler instruktionsvideor på YouTube. Så prenumerera på kanalen. Så kommer ni kunna se dem också. Svinkul hörni. Härligt att hänga med er här idag. Supergrymt. Så ska jag fortsätta min promenad här. Så får ni ha det fantastiskt, fantastiskt bra. Ha det bra, hej då.